Tack så hemskt, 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 hemskt mycket. Det är väldigt bra om ni liksom på något sätt kan ställa upp och applådera lite grann. För vi har sett fram emot det här väldigt länge. Att få stå här och åma oss lite. Ja, jag har varit hemma och stekt prinskorv i helt sanslösa mängder för att vi var lite för taggade och det blev lite som konstigt då spelar man lite för fort, men nu har vi ätit massa stekt mat så nu är vi lite så dästa och här. Så det blir nog väldigt bra det här. Ja, annars då? Veckan var bra, ja. Det är fint. Alltså vi här kommer ju liksom gå ut lite grann på att vi ska lära känna varandra. Det här första, ja, det är Johan Begenius där förresten. Men vi är här för att prata om mig. Jag heter Benjamin Wahlgren och jag har vridit någonting här och fixat det sen. Du, så här är det. Det var för ett tag sedan så ringde det en natt och ja, det var någon som hade ringt fel. Det var mitt hjärta som ringde till min hjärna. Så att här är en låt om det helt enkelt. Jag ringer till dig just you'll see.